välkommen tillbaka till JFG Overtime. Denna gång så blir det utflykt. Jag har då dragit fram limon, dragit liv i den. Vi gick igenom den igår, vi gick igenom lite fönsterhissar och lite sånt där. Så vi ska på äventyr idag. Vi ska alltså till Tyfors. Det ska alltså finnas en övergiven krutfabrik där som vi ska åka och kika i. 20 mil dit, 20 mil hem. Vi har bjudit in massa kompisar då. Så därför åker vi den här, för då får vi plats och det är trevligt. Det är alltså lördag och klockan är strax efter 12. Så vi väntar in allihopa bara, så kör vi igång. Se vad vi hinner med att vlogga, vad vi hinner med att visa er. Kul att ni stannar här, vi ses efter introt. Jing jong! Här kommer en massa folk! Och så ska vi dricka saft. Och movie star, kändis. Här har vi de två mest bakfulla i hela Gävleborg, tror jag. Trött kallar jag det. Men ja, kör på den. Trött. Håll fort bakom. Är det mina solbrillor där? Sista gången jag läste Karmans jävla konversation med någon jävla fruntimmer han fick hem igår. Han ska äta ostkorv. Karman, vad gör du? Vad har du gjort, Karman? Eller vad ligger ni där för? Fuck you then. Vad gör du där nere? Bruh. Hey! Nej, stanna! Stanna! Vi har då stannat efter vägen eftersom Bobban som filmar allting framifrån stoppade ut kameran genom rutan och tappade ut sin telefon. Nej, den har gått i flera delar. Nej, jättedålig! Åh nej! Du vill filma då? Nej, Jag vill också njut. Aj, så att jag klämde fingrarna. Hej, där är väl en jävla kul och en jävla kul. Hallå! Fan, vi är framme. Chauffören tog oss hela vägen till Tyfors. Det är någon gammal 240 där, ligger någon gammal husvagn på sidan där, jag dricker öl. Med andra ord, vi har en hel del att utforska. Så nu när vi är framme så kommer vi ha Bobban som filmar hedan efter. Jag och Mister, vi kommer springa överallt. Så låt oss utforska, vi ska ta en thumbnail till den här videon just nu. Vi hittar 240. Jävligt god. Då har vi druckit öl här ut. Krandi export. Kör vi nästa ställe då. Nästa bebyggnad. Vad kan vi hitta här inne? Massa däck. Vi måste ju stänga efter oss. Hallå? Släpp in mig. Ja, men vad fan? Jag flög ut genom fönstret. Hej, då är det. En gammal borgjävel. Ja.
Om ni inte har det här förut, så är vi, det är ungefär på sjunde våningen just nu. Jack, dog du? Inte man bara sån, jag tror hittat svampen från första betalen. Nej, jo, skojar. Och så står det med frakt obetald och så står det av den 7/11/1939 står det där. Och där står det 1/2/40. Frönt. Fan då aktiebolagens fläktfabrik. Går ni och köper? En flog! A few moments later. Och inte imorgon är det bara 10 000 sen i alla fall. Jag tror det behöver stärnas lite grann. Det här är också ett fan. Oj, kolla taket. Fågelbad. Men vad fan tog jaktvägen? Garanterat, det är bakom och är... Ah! Vad gör du där, Jack? Hej, här inne, har du kollat här? Amen. Inga problem. This is the man. Gå en trapp här. Här är en jävla omklädningsrum med bass och grejer. Men hörni, ni lär ju slå på strömmen. Det lönar sig att se på TV 1000. Ja, det blir porr vid porr. Hittar du något intressant? En gång var TV-katalog eller? 1947. Med sån här gammal bläckskrivarmaskin-grej. Här är från 1943. Faktiskt hitta en människa som har jobbat på det här bygget och få höra historien. Ja, det var riktigt. Och få höra vad alla och få höra vad alla papper har för mening. Det här ska ut ett rent utav. Hej, ska vi lyfta av den här? Vänta, kan du kör dig. Jag ska lägga in oss först. Ja. Okej, chefen. Den här stolen var så jävla bekväm så jag mår dåligt. Vad har du hittat för stol? Jag hittade en ny stol. Man är lite... Man måste sitta innan för att han ska bli bekväm. Men när man lutar sig bakåt så pajar det grann. Mister, Jack vill att du ska lägga på. Håller du in här då? Jag håller i.
Jag hittar en ny stol. Nej, vad gör du? Det är tre stycken som har skickat frågan. Här, hjälp mig upp. Hörru! Aj! Släpp! Så, tack. Nej, nu är det så här. Nu har vi parkerat på andra sidan. Ja! Andra sidan jordklotet. Om ni undrar vad som hände så slog Karman Bobban på röven. Men vi har parkerat på andra sidan jordklotet. Vilket menar andra sidan vägen. Och vi ska utforska... vi ska utforska Tyfors mining gruva del 2. Jajamän. Kom inte alla rida på dina axlar. Nej, det kan du få helt glömma. Och jag på Bobban. Ja. Bobban, är du trött i benen? Det börjar bli jobbigt. Karman? Ska hoppa upp på ryggen? Nej. Jo, hoppa upp. Nej, jag kan gå själv. Jag är ung. Jag är inte lika gammal som dig. Käften. Fan vad sakta du går. Jag power walker. Ja, det är bra. Inte jag. Och jävlar, det skummar här. Skumt. Fan vad skumt. Vi står uppe vid Tyfors grävgruve krutfabriksgrejerna. Och hela planen var att vi skulle gå in i den här byggnaden. Men det är fan låst alltså. Och har de låst igen det här stället, då borde de... Man borde respektera det. Så vi går vidare, för vi kommer fan inte in där. Alltså, det här kan det vara det sjukaste jag har sett. Det här var fan värt promenaden alltså. Ja. Fy fan vad häftigt. Karman! Hej. Alltså det här var vackert. Dra det här var fan skithäftigt. Ja. In i den här gamla kamelhålan. Jag hoppas inte det här som en jävla spel vi spelar. Man kommer in genom en halv dörr men man kommer inte genom den helt. Hörru, Jack, kommer du att spela med spela? Här ska det vara iskallt. Ja, jo. Och klättra inte i någonting som kan vara från Emil, för du kan ramla och slå igen. Next place. Vad håligt. Det är något som händer om man drar in här. Här måste ju vara... Skitdåligt med strömmen där du. Hörru Jack, jag tror du lär gå före mig för jag ser ingen. Nu ser jag. Men där får låna den där. Ja. Han lyser man ganska bra. Det här måste vara den andra skogen som blev enmurad. Den ligger här. Hej, kolla ut genom porten. Nej. Kan ni inte lysa dit oss? Okej. Okay. Jag ska också ta en bild. Hörde Jack, lugna ner dig. Eller ha... Lysa. Fan jävla vattenrör. Jag tror jag kan få en hubbe i. Ska jag filma? Ja, gör det. En god sekund. Get! Släck alla lampor förutom min. Oj, där var det blött. Vet du vad vi låter som? Nej. Har ni sett filmen Romper? Nej. Är ni efterbryna? Ja. Nej. Hej, oöppnad. Nej. Nej, vadå, inte riktigt. Jag vill inte ha mögel här inne. Det var mögel då. Dåligt mat. Vänta. Vilket jävla ställe. Det var fan avsett. Fan sjukt. Utöver hela, typ, vad tog det hit? 2 timmar? Typ 2 timmar. Jävligt kul erfarenhet att utforska allting det här. Vi är på väg tillbaka till bilen. Vi har väl typ
vadå, 15 minuter att gå tror jag. Mister sa 5 så han lurade Karman så han hängde med i alla fall. Så han hade inget val med att gå hela vägen tillbaka. Och glöm inte att Bobban söker lösa 04. Bobban söker 04, ja. Nej. Lösa 04. När vi ser Bobban så menar vi alltså våran kameraman. Det är oftast han som filmar när vi är ute på massa tokigheter. Han kan ta i brist till... Alltså håll käften, Karman! I brist till utbud så kan han tänka sig upp till 06-er. Jävla idiot. Planen för ikväll det är alltså jävla cruising. Vi bor i Sandviken. Vi ska alltså typ 3 mil hemifrån på cruising ikväll. Vi har fixat chaufför så det kanske kommer något klipp när vi där åker. Annars kommer hemresan och vi väntar in mister. Annars kör vi bara. Bobba, vill du lägga filmen på dig själv då? Nu är det bäst du springer! Hora! Vi ska alltså testa den här jävla trappen. Den här är också bra. Fan är det här? Wow! Vad i helvete är det här? Det här är en pissoar! Skojar du? Varför är jag inte kissnödig på den här kroppen? Det är en fint. Ej, lyssna. Helvete. Garderoben! Garderoben! Nej, det är garderoben! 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 Alltså den där, vad fan håller han på med? Alla dessa dumheter kommer komma på IFG Overtime. Precis! Hallå YouTube! Hjälp att döda dig!